Gamla stans konfekturbutik i Stockholm är en av de flera tusen godisbutiker vi har i landet. Här säljs nästan ett halvt ton godis i veckan till ungefär 25 000 kunder. Jag tror att folk föredrar lösgodis framför paketerat godis för att då kan man välja lite själv vad man vill ha. Och hur mycket man vill ha dessutom. Jag tror att svenskar har kärlek för godis för att det är en del av vår kultur. Thomas Hedlund är en av författarna bakom boken Godis åt folket och menar på att det finns ett samband mellan lösgodis och den ökade konsumtionen av godis. Det blir ju så att det har blivit lördag eller veckan i Sverige med tillgängligheten till lösgodis överallt. Vi behöver inte lösgodis. Vi behöver inget godis alls. Det är lätt att ta bort lösgodis. Det är ingen jobbigt. Vi är inte beroende av godis. Det är bara mentalt vi kan tänka om. Snart vankas det Halloween. Det är en av de tider på året då vi svenskar äter som mest godis. På Aroma Konfektyr i Skarpnäck beräknas det produceras ett antal 100 ton godis inför denna godishögtid. Konsumtionen av godis har ökat tack vare att det finns lösviktsgodis. Det är helt klart. Om man skippar lösgodis i Sverige så blir det en katastrof för den svenska befolkningen. Vi har ju vant oss vid att det finns lösgodis ute i princip varje stor butik. Fördelen med lösgodis är att vi kan plocka lite av det vi vill och blanda ihop det och få en mix som till exempel hela familjen gillar. Och det tror jag inte folk skulle gilla om man tog bort lösgodiset. När du handlar godis, är det ett spontant köp eller är det ett planerat köp? Ibland blir det bara spontant när man går in i affären och då blir man sugen på godis och köper med. När du handlar godis, vilka sorter brukar du handla då? Chokladbananer. Varför är de så goda då? För att de har choklad på sig och det gula inlidet i choklad.